Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Strukturpodcasten Klart, som varje vecka handlar om förenkling och förfining genom god struktur. Jag heter David Stjärnholm och idag är temat ett effektivare sätt att säga nej. Det finns erbjudanden vi vill avböja, saker vi vill avstå ifrån, uppgifter vi vill sluta göra. För många av oss är det svårt att säga nej till andra och oss själva. För jag är ett frestare. Det är skönt att vara den som ställer upp, den som löser problemet, den som gör det den verkligen är bra på, fastän det egentligen inte längre är dennes jobb. Somligt onyttigt är på kort sikt så mycket mer njutningsfullt än det nyttiga. Efteråt tar vi smällen genom att vi inte hinner de uppgifter som ligger på bara vårt ansvar, utan får stressa och jobba oss tröttare än vad vi mår riktigt bra av. Så behöver det inte vara. Vi kan hjälpa oss själva att välja det rätta och hålla oss från det ofördelaktigt frestande valet genom hur vi formulerar vårt nej. I en studie utförd 2012 av forskarna Vanessa M. Patrick vid University of Houston och Henrik Hagtvedt vid Boston College gjordes ett intressant experiment. En grupp testpersoner uppmanades att varje gång de utsatte sig för en specifik frestelse skulle de säga till sig själva: jag får inte X, där X är själva frestelsen, såsom jag får inte äta glass. En annan grupp uppmanades istället att säga till sig själva: jag gör inte X, till exempel jag äter inte glass. Det visade sig att den första gruppen som sa jag får inte X föll ändå för frestelsen 61% av gångerna. Den andra gruppen som sa jag gör inte X valde det frestande bara 36% av gångerna. Forskarna drog slutsatsen att den andra gruppens sätt att formulera sitt nej avsevärt ökade motståndskraften mot frestelsen. I den första formuleringen är vi förhindrade av någon annan att göra det frestande, och i den andra är vi själva den som bestämt oss för att avstå frestelsen. Att döma av studien kan vi lättare säga nej och själva respektera vår intention genom att formulera oss mer aktivt och resolut. På så sätt gör vi mer de rätta valen och lyckas bättre skapa den dagliga arbetssituation vi önskar. Gör så här. Fundera på en eller ett par situationer i din vardag då du frestas att välja något som du senare ångrar. Då du tenderar att göra något du vill sluta göra, eller då du har svårt att säga nej fastän du egentligen vill. Kanske kan det vara att gå in på sociala medier på förmiddagar, såvida det inte är ditt jobb att göra just det. Att arbeta på helgen. Att tacka ja till att hjälpa andra när du har högre prioriterade uppgifter själv. Att sänka priset när kunder vill pruta. Att avsluta möten efter mötets utsatta sluttid. Eller något helt annat. Formulera denna nej som den andra gruppen gjorde i studien ovan. För att ta mina exempel som jag nämnde nyss kan det låta som: jag läser inte på Twitter, LinkedIn eller Facebook före lunch. Eller jag arbetar inte på helgen. Eller jag hjälper inte andra innan mina högst prioriterade uppgifter är klara. Eller jag prutar inte. Eller mina möten slutar inte efter slaget. Skriv dina nej-meningar någonstans där du ser dem när frestelsen kommer. På en klisterlapp på skärmen, på datorskrivbordsbakgrunden, i almanackan, på anslagstavlan, i prioriteringsverktyget, i OneNote där du för dina mötesnoteringar, i mötesblocket. Nästa gång du utsätts för frestelsen av något slag, säg tyst eller stumt, eller om du är djärv i normal samtalston din nej-formulering, och se om du i större utsträckning lyckas välja det rätta framför det lätta. Åtminstone för mig har det varit en avsevärd skillnad. Om du formulerar dina avböjanden i mer aktiva och resoluta termer på detta sätt kommer du att lättare säga nej när du egentligen helst vill det. Det du säger nej till kan vara frestelsen du själv erbjuder dig, eller en begäran eller fråga från någon annan, såsom en kollega eller blivande kund. Du står enklare fast vid det du i lugn och ro kommit fram till är det rätta valet i situationer som dessa. Trots att det först kan vara svårt att välja annat än det som ger omedelbar belöning. En sak talar möjligtvis emot allt detta. Om jag inte missminner mig har jag läst om andra rön som talar för att uppmaningar utan negation, alltså utan inte, är än mer kraftfulla för vår beslutsamhet. Hittar jag studien så kan det hända att du får höra om det i ett kommande avsnitt av den här podcasten. Hur gör du för att lättare säga nej eller avstå från något du allt för lätt hittills sagt ja till? Skriv till mig på david@stjernholm.com och berätta. Vi är många som övar på vissa sorters nej och vi är glada för varje förenklingstips vi kan få. Så jag är idel öra. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.